pense que c'est une bonne évolution pour le sprint, puisque on peut partir un peu plus rapidement. Et bon, il faut du temps pour s'adapter. Moi, ce matin, j'ai eu un peu de mal, mais il va falloir du temps pour s'adapter, mais c'est une bonne initiative. Je pense que je peux avoir un meilleur départ, surtout que c'est mon point faible, donc voilà, il faut le travailler, on verra. Lite ovant där. Jag kommer tänka att jag kommer behöva ganska många fler starter för att just få upp startmomenten, riktningen i luften. Och jag känner att jag får mer kraft, men armarna hänger inte ihop riktigt med eftersom det går så för snabbt ner i vattnet. Jag går säkert lite för rakt ner också snabbt. Så, ja. Tror du att du kommer kunna ge ett bättre resultat, tror du, med de här? Ja, generellt så tror jag det, och speciellt för mig. Så fort jag fått lite tillfälle att vara hemma och under säsong och träna lite grann på dem. Så det är riktigt guldkorn att de har kommit hit här i Stockholm i alla fall.